Without You av David Guetta. Då tycker jag vi tar och släpper upp henne sist ut idag, Amanda Persson! Ikväll har jag valt att sjunga Without You med David Guetta för att texten handlar om att man måste få stöd för att kunna lyckas. Och det tycker jag verkligen om i den här låten. Och jag finner mitt stöd hos min familj och mina vänner som är här ikväll. Så jag kommer att sjunga för dem. Amanda, så här är det. Jag flera gånger i låten så bara rös jag till. Det var lite häftigt när det här raspeten kom fram. Du har en jättestor fördel. Det finns ingen artist just som dig i Sverige. Du är helt egen. Du sitter på en helt egen pedestal. Jag tycker du är överjävligt duktig. Amanda, jag kan säga...